Hej, hej, välkommen till min lektionella på YouTube. Idag så är vi inne i en app som om ni har en iPad eller telefon så kommer ni nog ha. Den heter Röstmemman här. Och jag kommer faktiskt visa er hur man kan göra ett jättekonstigt ljud i den här appen. Och det här gjorde jag också i skolan, det är så hilarious. Så här kan ni se att det står ett exempel på den här. Så jag kommer bara spela den här. Och också en grej, om ni tittar på den här videon, om ni vill att era öron ska explodera, så höj volymen till maximal om ni har hörlurar. Bara om ni vill att öronen ska explodera. Fast nu kommer jag spela den här. Okej, allesammans, så där kan ni i alla fall se hur man gör. Och också en dålig grej med den här appen är att så fort jag filmar in en ny så kommer den säga vart jag bor. Så den säger gatan där jag bor, så jag kommer faktiskt inte kunna filma in hur man gör det här, fast ni måste bara lyssna på mig nu. Om ni har en iPad som ni måste ha, eller iPhone för att ha den här appen, då först måste ni titta runt på hela sidan av den för att se vart mikrofonen är. Och så får ni in i den här appen, tryck på den här röda knappen. Jag kommer inte trycka på den för då kommer den visa vart jag bor. Och då om ni trycker på den knappen, sen måste ni ha den mun så nära mikrofonen ni kan. Och sen måste ni blåsa så hårt ni kan. Så kommer det låta så här. Vänta, hörde ni innan då? Hörde ni där att jag typ började andas jättemycket bara för att sätta igång det? Fast det är så man gör typ Oscar-ljud. Okej, fast nu vet ni hur man gör. Här är faktiskt ett annat exempel som jag har gjort. Den där är så mycket kortare. Och här, jag har ingen aning vad det här är. Den här var gjord 7 december 2020. Den är ungefär 1 minut lång. Och så här är en varning. Jag har lyssnat lite på den här och jag svär faktiskt i den här. Och i saken med så. Jag vet inte om jag vill spela in det här fast. Äsken! Vad fan Äsken? Varför dödar du snöt då? Okej, jag sagt alltså, fast det. Idag så spelar vi. Dala snuten. Alla gukachi.
Och hon... Jag tror Isak spelar GTA när jag filmade in det här. Jag tror att Isak, han måste ha spelat GTA. Eller någonting. Och där tar den slut. Jag har ingen aning vad det där för något. Fast det är ett hur man gör hur man gör någonting på röstmemman om man har en Apple-grej. Så jag vet inte riktigt vad mer jag ska göra. Jag ska titta, jag vet inte riktigt hur lång videon är. Den var 6 minuter lång och bara här. Jag får en reklam om du sitter där nere. Får jag en reklam för man ska få big material. Och det är lite konstigt. Massor av maskiner och saker. Fast, jag undrar vad jag faktiskt ska spela. Om jag ska spela någonting eller inte. Fast ja, det var en tutorial i röstmemon hur man gör det där. Nu så kommer jag faktiskt jag kommer visa någon annat. Om man går in här i Pages som många har som man kan se här, det är jättemånga, jag har några dokument. Fast så det här är en annan tutorial. Man bara gör så där. Eller vänta, jag måste vara. Okej. Faktiskt. Oh crap. Vänta, det är någonting som händer här. Okej, fast nu. Så. Och sen en grej. Faktiskt i skolan så jag och min bästa vän kom ju på någonting att vi bara skriva något så kommer då är vi började spamma de här sakerna så här. Så sen så vart sen så satte vi in det i några program som var för det skolaprogram då vi satte vi in den och man kunde läsa upp det och det var jätteroligt. Men jag tror det, den där rösten sa då till och med inte bara stund, till och med inte bara en stund. Och jag vet inte varför, men det var så roligt. Och jag kommer försöka göra det fast med det här. Och sen bara väntar jag lite här. Det här blir faktiskt en saga. Okej. Det var inte meningen att ringa dig när jag var tvungen att åka till jobbet imorgon. Jag har varit en del att jobba på en annan sak att säga till någon som har en del att jobba på en annan sak att du inte kan vara så här det här. Var en bra idé. Jag ska gå på bio på lördag. Så vi har en del att jobba på det. Det är inte bara om det går bra med mig till en ny video. Här är min kompis. Han vill att jag är inte det. Okej, vänta. Jag måste göra en grej. Så om jag bara suddar upp lite här. Okej, så här.
Bra med mig till en ny video. Här är min kompis. Han. Oh crap. Säger. Ja. Ni. Ska. Oh crap. Ska. Subscribe. Nu. Okej. Det var det som här sa. Nej, det så här. Det är ingen riktig tutorial längre. Fast också här kan ni se mina bilder och videos. Faktiskt, om ni vill göra en sak som här. Det här kommer vara ett exempel. Jag kommer bara ta en bild. Den där var inte så bra kvalitet. Jag tar en annan bild och tittar noga. Den här bilden ska inte vara suddig. Okej, så här kan ni se att det är en bild. Och sen, man kanske vill lägga till något på den här bilden som kanske... kanske något... Det här är faktiskt bilder från min gamla Samsung-platta, mest av dem. Du, vänta, jag förut bara gjorde jag massvis av konstiga saker. Fast, vi säger om man har tagit sina två bilder här. Och sen ser ni här, det här är också en tutorial. Så vi har en bild här och en annan bild här. Fast, för att göra så den här kan vara här på ifall... Hon ska hålla i Nova här. Då måste man först sätta in den här bilden. Och sen måste man lägga till den här bilden. Och då kan man lägga till den här någonstans. Och saker. Man kan till och med göra sådär. Och sen kan man bara ta en skärmdump av det här. Och lägga in text eller någonting. Fast det är också en tutorial. Och videon börjar bli alldeles för lång. Så hejdå.